Jag vill i den här korta filmen styrka och stärka argumenten från förra filmen. Att Raidmara, alltså Raidhavet, som nämns på rökstenen. Det var namnet på den segelled som organiserades under vikingatiden. Längs östkusten, skärgården, vidare in i Finska viken och till dagens Ryssland och Ukraina. Vi kan hitta, menar jag, spår av det här namnet på de viktigaste lotsöarna, Rudmaröarna. Idag med namnen Rådmansö och Runmarö. Men som alltså tidigare hade samma namn, Rud eller Rödmar. Alltså Raidmar. Men först vill jag rikta ett riktigt stort tack till er som uppmärksammade mig på att det finns ett samiskt låneord med samma namn och samma betydelse. Raid. En samisk raid var och är en förflyttning i karavanform med slädar som dras av renar. En del av samernas nomadliv. Här är en tidig film som visar hur det såg ut. Slädarna har var och en sitt ändamål. Den första är körsläden. Den andra är barn- och valpsläden. Den tredje är släden med kärlen. Den fjärde är släden med sängkläderna. Den femte är kåtasläden. Den raiden leder husmodern och den kallas kåtaraiden. Den andra raiden är den i vilken fisken och mjölet och de finare kyrkokläderna och den finaste maten finns. Kaffe, smör, torkat kött och där är då locksledarna och lockkistorna. Om varmaten är med så är det en raid till och den är tung. Och ordet raid är, menar man, helt enkelt ett låneord som samerna gjorde från grannarna i syd av ordet raid med samma betydelse och samma funktion. Och det är ju påtagligt hur väl det här illustrerar ordet raid i en av sina grundbetydelser. Ordet har alltså inte sin enklaste förklaring i betydelsen rida, utan i den mer grundläggande betydelsen reda, red, ordna, planera och iordningställa. Så raid kopplades till att färdas under ordnade former, som också i Västsveriges redvägen, som ju också kallas Ättrastigen. Men visst är jag också medveten om den etymologiska problematiken med att ordet stavas med ett H inledningsvis på rökstenen. Och att det enda rent språkligt godtagbara översättningen, om man går till Island, det är raid, rede, alltså raid, fågelbo. Men att få in ett fågelbo i rökstenens text tes ju närmast komiskt. Och har därför av de allra flesta som arbetat med rökstenen avfärdats och man har godtagit formen raid utan H. Men visst, det ska nämnas. Och den som vill tro på fågelbo får givetvis göra det. Så ordet raid var inte bara knutet till båtar och färder till sjöss, utan generellt för att beskriva ordnade transporter i grupp. Och här kommer ytterligare ett argument som starkt talar för att Raidmara beskriver just detta. Försett till funktion och beskrivning är det nämligen just det här som ordet Hansa betyder. Det vill säga, när Hansan tar över verksamheten och segelleden så är det samma funktionsnamn man ger den. Men med sitt eget ord för planerad färd i grupp. Handelsmän i karavan. Och det ordet är Hansa. Samma ord som raid
i betydelse.